Okej, nu gör vi en till test här med min mobila enhet istället. Ehm, jag känner att jag behöver göra en till liten uppdatering efter den förra. För den förra så klippte jag bort ungefär 10 minuter av ytterligare information jag tänkte ta med. För jag vill inte bli missuppfattad. Men jag tror att jag kan vänta med det. Det är bättre att vänta med det tills senare. Och alltså kvaliteten i den förra videon, när jag provade den bästa inställningen och även den vanliga, den näst lägsta som jag brukar använda, det visade ju ingen skillnad. Och det känns ju ganska bra så här att okej, allt jag har filmat hittills, det gör ingenting att jag har filmat det på den näst lägsta. Vilket var så att säga factory setting. Det som var förinställt. Men man undrar ju vad är vitsen med högre kvalitetsinställningar när man inte märker någon skillnad. Förutom att filerna tar mer plats liksom. Och jag märkte också under den här intervjun som jag gjorde att jag pratar ganska bra. Att jag kan prata ganska bra. Och jag vet inte vad det är som gör skillnaden. Det kanske beror på att när jag väl pratar om något jag kan något om, eller när jag får direkta frågor, så är det lättare att ha samtal än att bara sitta och försöka komma på vad det är jag ska säga så att säga. Sen så kan det också ha varit på grund av att jag pratade på svenska i den här intervjun. Det är därför jag provar att prata på svenska i den här uppdateringen. För att engelska är lite av ett handikapp. Så nu ska vi se, jag har skrivit ner som vanligt. Det är konstigt att jag kan inte kika rakt in i kameran. När jag kikar rakt in så är det där kanske. Där kommer det ifrån, ja. Okej. Ja, som sagt, nu spelar jag in utomhus för jag är egentligen inte så förtjust i det här med green screen och hela studiogrejen. Jag tycker inte det blir så bra kvalitet med green screen. Alltså man ser ju att det är fake så att säga. Jag gillar när det är mer rått och grusigt och verkligt eller vardagligt. Eller bara stillbilder med audio. Alltså vad jag har märkt är att de här mobila enheterna har ofta bättre bildkvalitet än en riktig kamera. Okej, nu stängde jag av med den här mobila enheten och provade att ställa in en annan kvalitet. Innan så använde jag FHD och nu spelar jag in med HD, så jag vet inte vad skillnaden är. Jag kunde även välja UHD. Jag har aldrig riktigt spelat in med den här mobila enheten förut. Och jag antar att jag känner att jag behöver vara lite försiktig med den eftersom den var ganska dyr. Så jag vill inte råka tappa den. Och det är ju skillnaden med en sån här mobil enhet jämfört med en kamera. Jag har stativ till kameror som jag kan använda. Men jag har inget stativ till den här. Det kanske går att skaffa till såna här enheter. Men jag vet inte om jag vill använda den här allt för mycket som videoenhet. Nu har jag placerat den på ett bord lutad mot ett klädesplagg. Och det ser väl okej ut. Så kanske får det bli mer såna här. Men jag kanske skulle vilja testa den här enheten med green screenen vid något tillfälle. Och då får vi se hur det ser ut i så fall. Jag har solen i ansiktet lite grann så jag ska ta på mig solglasögonen. Men jag gillar inte riktigt att ha solglasögon på mig då det reflekteras i dem. Kanske för mycket, jag vet inte vad som syns i dem nu om något. Och jag använder ett par andra nyare solglasögon nu eftersom de tidigare börjar bli lite för skeva. De föll av.
Och som sagt, när man spelar in ute så är det alltid en massa ljud omkring. Men ljuset blir ofta bra. Liksom, man behöver inte bröta med någon studioljus, för det naturliga ute är ganska bra. Så länge det inte är en massa molnregn eller för mörkt kanske. Jag vet inte. Om man står i skuggan så blir det väl kanske inte så jättebra. Jag provade det en gång faktiskt. Men strunt samma. Ja, jag vet inte om det har något mer att säga. Jag hoppas att det här blir i bred bild nu. För jag vet att när man spelar in med sådana här mobila enheter så blir det ofta bara så här smalt i mitten. Jag har lagt den på sidan nu för att det ska bli så här. Det står 16,9 och då vill jag att det ska bli 16,9. Jag vill inte att det ska bli skevt eller så smalt liksom. Så vi får se. Okej. Det får räcka för information. Det ska inte förvåna mig. Bli inte förvånad om det kommer en till uppdatering angående den här uppdateringen. Och vad jag tyckte om den.